Välkommen hit, Tore Lundgren. Du är optimistkonsult. Vad innebär det lite mer konkret? Jag försöker väl att se möjligheter där andra ser svårigheter, kan man säga. Ja, man kan bli förskräckt när man ser på framtiden. Ja, hur ser en optimistkonsult på 2000-talet? Ja, vi har ju det här med miljöförstöringen. Vi har växthuseffekten med allt det vill säga med polarisarna som smälter ner, med översvämningar som till följd av detta. Va? Slöseriet med råvarorna på jorden här. Vi har ju det här överbefolkningen, vi har AIDS-plågan i Afrika. Du har ju Ebola och det Marburg-viruset som tar koll på varenda levande varelse på hela jorden. Vi har det skenande kapitalismen här, två tredjedels samhället liksom, med följd då som den här skapar en social oro, de här etniska rensningarna, den här fascismen, det politiska sönderfallet som för en diktatur helt enkelt, va? Och alla polisstater, vi dansar ju på randen till djupet av ett helvete. Vi står ju med alla de här vulkanerna som kommer sänka hela Japan och alla räntor ska in då tillbaka igen. Och så smälter det alltid så illa jorden bara krymper ihop till lite rustning och försvinner ut i tomma intet. Så att, och det är där du kommer in. Ja, där kommer jag in i bilden och försöker få tänka lite positivt, lite skoj.